Men här är ordförande i någon lokalförening eller gruppledare eller sitter i någon nämnd när man ska driva politik, och gör ni inte det så kommer ni snart att göra det. Så att det är ledarskap hela tiden. Och då säger jag, det är två typer av ledarskap, och det är så tydligt här. Jag hör till exempel när Anna-Lena Johansson från Sollentuna beskriver ledarskapet, så handlar det om ett ledarskap i den lokala samhällsdebatten. Det är ju därför folk röstar på ett parti, på oss, för att vi ser vad vi står för och vad vi tycker, och att synliggöra det och göra det tydligt. Även när det kräver konflikter med de partier vi normalt jobbar tillsammans med, och det blir jobbigt och svettigt, och man får fika ensam ett tag, va? Det är det man får göra. Men man har väljarna med sig, men kanske inte de andra i kommunalhuset. Så det är ett ledarskap, oerhört centralt. Och det andra ledarskapet, det är ju det här interna. Hur vi bemöter, alltså i parti. Det bästa är ju om vi bara har konflikter utåt och är eniga inåt. Men så enkelt är det ju aldrig. Utan vi, och sanningen vore vi alltid eniga inåt, så blir det ju ingen utveckling. Så det är väl inte bra det heller. Men liksom, det är ju konflikterna när vi är oeniga internt. Det är ju då det riskerar att bli väldigt jobbigt internt. Och då är det här ledarskapet att utveckla det så att vi kan ha olika uppfattningar och ändå samlas och komma framåt utan att det blir för stora slitningar. Det är ju mycket av målet naturligtvis för ledarskapet internt. Och ska jag skicka med ytterligare en sak bara, så är det att när det gäller, och det är det praktiska ledarskapet, och när vi ska växa och få fler medlemmar, det är att människor går ju med i ett parti. Inte i första hand för man tänker sig, jag vill gärna bli kassör i lokalföreningen för det här partiet. Utan man går ju med i partiet därför att man tror på de idéer. Okej, det var någon som ville bli kassör här. Men de flesta andra. Man går ju med därför att man tror på idéerna. Men sen när man kommer in i partiet så måste man ju, ändå måste ju allt det där med föreningen fungera och föreningslivet. Men att se till att i vardagsarbetet i lokalföreningar ändå hålla den politiska diskussionen levande. Därför att om diskussionerna så småningom på huvuddelen av mötena mest övergår till att förvalta kommunstyrelsens föredragningslista, så kommer det till sist att bli för lite entusiasm i verksamheten när nya människor kommer till. Och det är utmaningen. Därför att kommunstyrelsens föredragslista, den måste man ju diskutera. Och det andra måste man liksom inte. Och risken är att det där, men då ska man bli ett levande så att säga, politiskt diskussionsforum, så måste man se till att fylla på med politiska diskussioner. Det är därför människor vill engagera sig i vårt parti. Och det gäller också att tänka på. Det är de lokala ledarnas ansvar att se till att det blir politik, det vill säga vi som är här, att det blir politik på våra möten. Vi har bestämt oss för, Maria och jag, vi har fått partistyrelsens stöd för det, att nu ska vi, förutom att förnya vår politik, så ska vi också satsa mycket mer på att utveckla ledarskap i Folkpartiet. Och det här som vi ser nu, det är bara början.